muslimska familjedagarna. Det är här vi ska samlas, känna stoltheten, tryggheten och sen kunna gå ut i samhället och engagera oss i samhället. Anta nurullahi fajran جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هان وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام. Så jag hoppas verkligen att vi snart kommer få se någonting i de här frågorna och att ni har förstått att den här frågan är viktig för muslimer, att ni kan framföra det till era partier. För meningen med det här samtalet var inte bara att skriva er. Salawatullah alayka ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salawatullah alayka yartawi bil hubb qalbi hubbi khayri rusli rabbi man bihi absartu darbi ya shafi'i ya